Okej, okay. Längd en heter, den som vi använder mest, även i Syrien, även nästan hela världen, den som vi använder mest är meter, heter den. Okej, okay. Betecknas med M. Okej, okay. Så om ni ser andra längden heter, det hela tiden finns meter i den. Till exempel, om jag skriver km, vad betyder det? Precis, kilometer. Ser ni att det finns meter i den? Meter, ja, kilometer. Okej, okay, det finns meter. Det finns decimeter, centimeter och millimeter. Okay. Den här kilo och deci och centi och millimeter, alla dessa betyder prefix. Alltså de betyder någonting så att alla förstår att hur lång är den. Okej. Okay. En gång till. Nej. Meter är vår längdenhet. Fattar ni? Meter är vår standard längdenhet. Det finns ingen prefix i den. Okej, okay? När vi pratar om meter, då är det meter. Förstår ni hur lång är en meter? Okej, okay? Det här är en meter för mig. Ser ni min arm? Ja, det där är en meter för mig. Okay? Det beror på hur lång man är. Men de som är långa så kanske bara så här. Men jag som är lite kortare, det är en meter för mig. Ja. En gång till. Oh, det är någon av er som har det. Det är inte jag. Okej? Okay? Så om ni ska inte prata så stänger ni. Så. Är det bättre? Ja, oh, precis. Så någon av er som har problem med sin mikrofon. Så att den blir rundgång. Det är jättebra att någon påpekade det. Okej, så fattar ni hur lång är en meter nu? Okej, en meter är så här lång. Ser ni min arm? Okej, jag är 1,60. Jag är 1,60, så det betyder upp hit är en meter till mig. Från golvet till här är en meter. Fattar ni? Ser ni inte skärmen? Oj. Okej. Okay. Vad konstigt att ni ser inte mig. Jag vet inte. Men om man är, till exempel jag är 1,60. Så från golvet till en meter är här. Jag hoppas att ni ser den. Alla ser den. Egentligen. Okej. Okay. Så det är en meter, det är vår standard. Även i Syrien, även i Afghanistan, vi använder meter. Okej, okay? Det är vår standard. Men vi kan lägga till någonting i meter så att det blir en annan betydelse. Hänger ni med? Okej, okay. Så det betyder till exempel kilometer. Det här betyder 1000 meter. Är ni med? Så den här, och jag, det här meter
De vetni hur lång är den? Eller hur? Okej. Så om jag säger kilometer, det betyder att jag har 1000 stycken meter. Okej. Det måste vara någon som måste stänga sin mikrofon igen. Okej, vad bra. Okej, då börjar vi nästa. När jag säger decimeter, ser ni att jag har fortfarande meter. Men jag har deci, det betyder en tiondel meter. Alltså 0,1 en meter. Alla fattar det. Okej, ser ni den här? Ser ni min kamera just nu? Okej, det här är halv meter. Det betyder om jag har 2 stycken sådana, det är en halv liter. Det är en meter. Så det här är en halv meter. Ser ni här? Kanske närmare så. Så jag har, den här är en, den här är en decimeter. Den här längden är en decimeter. Och det är jätteliten, det är bara en tiondel av en meter. Alla fattar. Vad bra. Så om ni hör ordet decimeter, det betyder att det är en tiondel av meter. Alla fattar. En liten stund. Det är samma. Jag kommer med den. Det är samma. Det betyder inte bara olika. Det betyder inte att det är olika. Det är samma. Okay? Men jag kommer med den. Vänta lite. Är det någon som inte fattar decimeter? Okej. Okay. Så om till exempel det här är en meter. Ser ni den? 0 till en meter. Och delar jag den till 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Om jag delar den i 10, det här är en decimeter. Alla fattar. Så det är om kilometer är jättelång. Decimeter är kortare än en meter. 10 gånger kortare. Nej. Vi pratar om meter. Ja, om meter. Ingen annat. Därför att det längdenhet är meter. Vår längdenhet är meter. Ni måste tänka på meter hela tiden. Inte millimeter, inte centimeter, inte kilometer. Ni ska tänka på meter. Men om meter, om jag säger decimeter, det betyder att jag måste dela en meter i 10 delar. Fattar ni? Så om det här är en meter nu, en halv meter nu, och det här är en meter, så om ni ser, jag hoppas att ni ser det. Min kamera är kanske inte så noga, men det här är en meter, en decimeter, förlåt. Okej, det är bara en tiondel av en decimeter, av en meter, förlåt. Okej, det var inte så tydligt kanske. Vi ska gå vidare. Nu ska vi titta på centimeter. Den här centi, kanske ni tänker på cent. 100 stycken cent är ju en euro. Så det här centimeter är en hundradel av en meter.
Då är det ännu kortare. Så om det här är en decimeter, här är en centimeter. Ser ni min skärm, min kamera, den som jag pekar. Det här är en centimeter. Jättekort avstånd. När man använder centimeter, man använder den till exempel min längd till exempel, jag är 160 centimeter. Istället att jag säger jag är 160 meter, jag kan säga jag är 160 centimeter. Alla fattar det? Mm. En tiondel, ja. Oh, det är hundradel av en meter. Ja, ja. En hundradel istället. Okej. Okay. Och nu ska vi titta på den millimeter. Milli. Du får stänga din mikrofon igen. Millimeter är väldigt, väldigt kort. Jag tror det är Amira, okej. Okay. Nej, det var inte Amira. Okej. Okay. Någon har stängt nu redan. Millimeter, som ni ser där, milli betyder tusendel. Meter. Så millimeter är väldigt, väldigt kort. Millimeter, man använder den om ni ska... Till exempel prata om hur lång är en mygga till exempel, en myror till exempel. Alltså sådana små grejer, om man vill berätta hur lång är det, då pratar man om millimeter. Det är tusendel av en meter. Väldigt, väldigt kort. Okay. Så om den här är en millimeter, en centimeter, en millimeter är väldigt, väldigt kort där. Väldigt kort. Okay. Så jag har gått igenom nu alla begrepp om centimeter och millimeter och decimeter och kilometer. Okay. Vi ska titta hur man räknar istället så att alla fattar. Så i mitten där är ju meter. Vi pratar om meter. Det här är vår standard. Och vi kommer där till nästa decimeter, centimeter och millimeter. Och här har vi kilometer och i Sverige vi använder även det ordet som en mil heter det. Okay? Så vi, som vi har sagt, om ni ska omvandla från meter till decimeter, ni multiplicerar med 10. Alla fattar? Jag ska ge ett exempel. Till exempel, en meter är 10 decimeter. Alla fattar det? Ni får säga. Okej. Okay. Ja. Om jag säger 2 meter, hur många decimeter är det? 20 decimeter. Jättebra. Okej? Okay? Och sen från decimeter till centimeter, jag måste multiplicera igen med 10. Okej? Okay? Så om jag har 5 decimeter, hur många centimeter är det? 50 centimeter. Om jag säger jag har en meter, hur många centimeter är det? Det är 100, därför det är 10 multiplicerar med 10. Alla fattar det? Från meter till centimeter, det är 10 och sen 10 till, det blir 100. Alla fattar?
hundra centimeter. Okay, so om jag har 0,5 meter, hur många decimeter är det? Fem decimeter. Nej, det måste vara 5 decimeter. Det är en halv meter. Det är halv meter. Det betyder du har bara 5 decimeter. Fatima, kan du stänga din mikrofon? Är du snäll? Tack. Det var du, tror jag, som har lite problem med din hörlurar. Okej, men hur många centimeter är det? Det är 50. Vad bra. Det är ju. Jag ska skriva hur man räknar så att när ni ska titta en gång till senare så säger man så här. 5 multiplicerar med 0,5 multiplicerar med 10 därför att det är till decimeter. Då heter den 5 decimeter. Och sen vi har 0,5 multiplicerar med 100 centimeter. Då har vi 50 centimeter. Fråga hittills. Frågor hittills. Ja, Mona. Sabah. Det är lätt, okej? Vad bra. Då fortsätter vi. Då fortsätter vi. Från centimeter till millimeter. Då multiplicerar vi 10 till. Så om jag har 1 meter, hur många centimeter är det? Millimeter är det? Det är 1000. Det är 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Som ni ser det, från meter till millimeter, vi multiplicerar 10 gånger 10 gånger 10. Alla fattar det nu. Alla fattar det. Ja, okej. Men däremot, från kilometer till meter, det är inte gånger 10. Det gånger 1000. Okej, därför att kilo betyder 1000. Så kilometer betyder 1000 meter. Så om jag ska ha 5 kilometer, hur många meter är det? Det är 5000. 5 multiplicerar med 1000 meter. Så det är 5000 meter. Okej. Okay. Och sen vi har också mil till kilometer. Vi använder mil i Sverige. Det är gånger 10. Okej. Okay. Så om jag har 0,5 mil, hur många meter är det? 5000, jättebra, därför att vi har 0,5 multiplicerat med 10, multiplicerat med 1000, då blir det 5000 meter. Ni måste säga om ni inte fattar. Nej. En mil är 10 kilometer. En mil är 10 kilometer. Det är därför att vi måste multiplicera med 10. Okej? Okay? Yes. Nu ska vi gå tillbaka istället. Så till exempel jag ska gå tillbaka från meter till kilometer. Då dividerar jag med 1000. Det finns inget mer. Nej. Så har vi. Dividerar vi istället med 1000. Så till exempel. Jag skriver här. Jag har. 500 meter. Hur många kilometer är det?
half kilometer. Yette bro, därför vi måste dividera det med 1000. Och när vi dividerar med 1000 så har vi 0,5 kilometer. Alla fattar där? Hur man dividerar med nollor så har vi, här är kommatecken just nu. En liten stund bara. Jag måste förklara, ni måste lyssna på den här först. Okay? När vi dividerar med nollor där nere, alltså 10, 100 eller 1000, ni ska flytta kommatecken, hur många nollor är det? Så vi har 1000 nu, 1, 2, 3. Det är därför att det är 0,5. Okay? Du får förklara nu. Varsågod. Oke, pentiki, ya tebro, patar nih, sayur nih, sayur deh lah, pentiki, eh fatada deh. Oke, from kilometer till mil, the divider are being made tio. From decimeter till meter, divider are being also made tio. From centimeter till decimeter, vi dividerar också med 10. Och från millimeter till centimeter, vi dividerar också med 10. Okej, så nu är jag klar på den här. Så jag ska ge nu ett exempel. Om jag har till exempel 50 millimeter, hur många centimeter är det? Ja, 50 millimeter. Hur många centimeter är det? Det är också en halv. Det är en halv. Nej, det är 5. Okej? Okay? Det är 5. Du hade rätt i. Så har vi 50 dividerat med 10. Alltså, jag ska visa här. Vi har från millimeter till centimeter. Alla fattar det? Okay, so from millimeter till centimeter vi dividerar med 10. So dividerar vi 50 med 10, so får vi 5 centimeter. Okay? Men hur många decimeter är det? Decimeter. Femti millimeter det samma. Hur många decimeter är det? Noll komma fem eller en halv. Därför att 50 från, jag ska visa igen. Från millimeter till decimeter, så vi måste dividera med 10, och sen dividera med 10 igen, och det är 100, så vi måste dividera det med 100. Dividera det här med 100, så är det 0,5. Okej? Okay. Men hur många
meter den. Hur många meter är den? Meter. Femti millimeter fortfarande. Det kan inte vara halv meter därför att vi har redan halv decimeter. Så vi har 50 dividerat med, hur många är det nu? Vi har från millimeter, precis. Vi har 1000 istället. Så vi måste dividera det med 1000. Mm. 1000 där. Så har vi 0,05 meter. Okej. Så den som jag ska ha lektion snart för nästa. Men den som jag skulle göra att ni ska göra för till idag och till vad heter den? Till tisdag. Så går ni. Uppgifterna som finns i boken, det är sidan 84 till 97. Det är uppgifterna 1 till 51. Det är ganska många. Så om ni jobbar, jag ska bara göra så här.